Hej och välkommen till år 2021 julkalender. Vi har ju kört julkalender tidigare år också. Och vi kör ungefär samma upplägg det här året, tänker jag. Ja. Det kommer blandas lite julbak, godisgörande, pyntning, paketinslagning. Dekorering på ute, tänker jag. Vi ska få in det här året också lite grann. Jag tänkte det var ingick i pyntning. Men men inne och ute olika saker. Ja. Eller? Precis. Ja. Ja, jag har sett ut några projekt till Erik också. Mm. Ja. Nej, så att det kommer bli lite blandat sådär. Och den här julkalendern kommer komma ut klockan 7 varje morgon. För er som är morgonpigga. Den ligger givetvis kvar. Så ni kommer kunna se den hela dagen. Eller hela december, året. Eller när man än vill. Ja. Så är det. Det är väl så tanken här lite grann. Ja, det är det. Och får man inte nog av julkalendern så ligger fjolårets kvar. Så ni kan titta på den också. Så har ni två luckor. Det är två luckor varje dag. Det är fantastiskt bra ju. Så är det. Vad mer? Har vi några förväntningar nu i december på den här julkalendern? Har vi det? Nej, jag vet inte. Jag tänker att vi ska passa på att få göra en massa goda saker till julafton. Ja, det här är ju liksom våran förberedelse för jul. Det är inte bara så att vi gör det för att filma och sen så. Nej. Utan jag tänker att det här är ju saker som vi måste göra för att få våran förberedelse inför julen klar. Och det här ger lite spark i rumpan att göra sakerna. Ja. Så är det, så häng med oss på det också. Nej, men så att det är väl bara att ni sätter er lite trätta i era fåtölj med morgongluggen eller vad ni har. Ja, har man med morgonglugg. Det är på morgonen. Morgongluggen. Det är klart man måste ha en morgonglugg. Okej. Okay. Ja, från affären alltså. Ja, men exakt, vi gör det och nu är det första luckan så ska vi börja med att göra något som Erik älskar och det är Rocky Road. För det kan jag berätta när vi precis hade blivit tillsammans, eller kanske inte ens hade det, så var det något som Erik önskade till jul. Vi julbakade ju innan vi ens hade blivit tillsammans. Ja, så var det. Och jag vet att Eriks största önskan var Rocky Road. Och då börjar vi med det idag. Så, Birk, vad ska vi göra? Baka. Ja, typ baka. Vi ska göra Rocky Road. Vi ska göra godis. Så, det här. Ja, berätta. Vad är det vi ska ha i då? Choklad. Choklad. Men har... på tårta. Ja, marshmallows är sådana små. Ja. Godis. Ja, dumle. Jag vet inte. Nötter. Det är pistagenötter. Vi ska också ha jordnötter, eller hur? Ja. Sådana. Så ja. Ta på maten. Ja, precis. Ett par tacosen. Ja. Brukar vi ha det igen? Bra, och nu ska jag göra så jag ska smälta krav här. Jag kan göra med dig, jag fixar godis. Ni kan fixa, ja, de kan vi spara och grejer. Jag tror att det är en ribba där. Mm, ska se hur man gör det. Mamma, du är inte så stark. Nej, jag är inte så stark. Det är så. Ja, men bra, du studerar för mig då. Jag vet inte bort allt papper här, så kan jag dela de här. Ska du köra på mitten eller? Ja. Man kör på de här. Mm, vi tar bort alla papper. Vi kan lägga det här bara. Ja. För er som ser så är Linda helt fixad. Första gången. Dagen till ära. Det här är ingen Rocky Road-dagen. Rocky Road-dagen så fixar man sig det sen gammalt. Nej, det här är ingen sett sen innan redan. Att, om ni har kollat våra vloggar, det är Lindas... sminkning och fixning, men det var idag i onsdag när vi spelade in den här. Mm. Ja. Ni kommer se vilka vad vi har spelat in de dagar det här var. Men det här var jag precis. Eller dagen innan jag sa det, jag får väl sitta och sova så jag kan se ut så här imorgon också. Ja, precis. För man kan det här är Gabriel jag fixat, alltså Elis. Ja. Det här är riktig choklad, ja. Gabriella är din personliga stylist. Precis. Ja, men jag har ju ansett en sån, jag tänkte det måste man ju ha. Det har väl alla. Ja, jag tänker det. Mm. Nej, för er som också vill se så här vacker ut så finns ju Gabriella till
Till alla. Till allas förfogande. Låter det här bra? Jag vet inte. Ja. Hur bra det är. Det är hon som har fixat det i alla fall. Mm. Mm. Så vi ska spela in alla avsnitt idag, tänker jag. Bara för att, vi får jobba på det. Så att jag kan se lite vettig ut. Ja. I julkalendern. Ja, då gör vi så. Oj, oj. Smet den. Jag har smet för att den inte vill ur. Jaha. Den smet iväg. Ja. Den smiter alltid iväg. Ja. Ja. Mamma, jag fixar till dig. Så du kan bara. Perfekt. Snart har vi många. Ja. Jag har ju här. Jag har ju där. Kommer mer. Kommer ändra mer. Får vi skala upp alla? Snart kör vi skala här. Jajamän. Den här ser ju rullade. Rullar den iväg? Ja. Det var dem. Vi ska ha pistagenötter, ska se hur de ser ut under tiden, men vi har någonting med dem. Det är en blomskal. Ja, men visst. Jag vet inte om vi kanske ska hacka dem lite, vad tror ja, vi? Ja, det tycker jag. De är lite stor. Vi hackar dem. Så. Inte jättesmå, men inte så att de är hela heller. Och Erik glider in här från sidan nu. Är det inte färdigt? Nej, va? Nu väntar som man på för att äta. Ja. Så. Ska vi göra biten? Mm. Nu ska vi göra så här så vi ska väl blanda ihop allting, va? Ja. Sen ska vi göra den i den. Ja. Det här, pistagenötterna. Det ska också ge. Dumlen, ja. Så är det här. Så du rör eller? Nej. Nej, vad ska jag? Jag ska göra det här. Ja, det ska jag göra. Okej, då kan du röra. Ja, det kan jag göra. Så. Ja. Vart är en till för dig? Ja, nu ska vi inte ha hela påsen, tror jag. Nej, men jag ska börja så. Ja, häll ut lite får vi se. Det är ganska många att se. När du har blandat klart. Ja, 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 men du kan hälla nu. Ja, det blir bra. Så häller jag lite i din knapp. Så. Mer, tror jag. Den här. Ja, mer på den här. Så då, hela. Ja, inte hela, men så. Lite till. En till. Så. Den här måste vi spara. Ja, det där är lite snart om jag faktiskt ska äta upp dem. Ska spara så kan jag som också. Ja, vi ska se om det är bra. Det får vi göra. Ja. Oj. Oj. Det var jättekul. Ja, det här blir skett efter. Kolla. Det är riktigt chokladen. Det är... Ja. Så vi slår över det här hit då? Ja, det gör jag. Gör vi det. Den här är inte så tung. Är den inte så tung? Nej. Nej, häll i det här då. Du kan hålla i den. Ja, jag håller i den. Ja, jag med. Den här åker ju ner. Ja. Det är inte så mycket kvar. Nu ska jag smeta ut det. Prova den. Vet du vad jag ska hämta nu? Du kan äta på den. Det är en slickepott. Det ser ut som det. Så.
Superenkel. Jag tänker att innan vi kör in det här i kylskåpet så toppar vi med lite marshmallows och lite jordnötter för att få lite en över... Alltså en snygg översida, vad heter det? Översida. En snygg yta. Ja, vilken fin rumlig tunnel. Man kan äta en tunnel. Sådär, så jag trycker till lite grann så det fäster i chokladen. Så. Så, in i kylen. Typ det enklaste julgodiset man kan göra, men supergott. Det andra kommer. Ja, då kan man bjuda på den. Ja. Ta-da! Rock the Roden är klar. Vi ska ta och skära upp den så du får se hur den blev. Ja. Det här brukar alltid vara lite kul. Den brukar ju vara lite hård den här. Mm. Så får... Jag känner att jag överlämnar den där till dig. Jag tänkte säga att jag tänker att du får göra. Du tänkte, jaha. Då skär jag. Skär du. Ska vi se om vi kan skära. Ja. Man ska ha en slipmaskin eller något sånt där. Fint. Kolla vad fin den vart. Alltså stackaren, kolla. Alltså det här, kolla. Alltså tipset är att ha färgade marshmallows. Och ja. Det gör ju liksom ganska mycket för kakan, tycker jag. Mm, det gör det. Jag ska bara ta bort chokladen från duken här, ja. Mm, vi har ju liksom några veckor kvar som julduken ska vara på, så det är inte läge att skita ner den riktigt än. Oh no, jag tänker att vi kommer få tvätta den här julduken en par, tre, sju gånger innan i veckan. Jul. Ja, 7 gånger i veckan. Det är en gång om dagen det. Ja. Mm. Det blir bra. Alltså det här. Vill du smaka? Ja, ja, det här ser så gott ut. Voilà. Alltså, så enkelt. Alltså det är verkligen enkelt. Ja, det är alltså, det blir mycket utav något så enkelt. Mm. Alltså den ser riktigt väl gjord ut liksom. Ja, det är det ju. Men ja, alltså det är visst. Men ja. Men det ser mer ut än vad jobbet är, om man säger så. Jag lägger några bitar här på lillfatet där folk får smaka. Ja. De här ska vi frysa in. Mm. I juletider har vi alltid så ju. Slattfat i köket. Det är skitbra för då alla som kommer och sugna på att äta något. Ja, men här finns ett slattfat. Perfekt att inte ja, det finns choklad innan middagen. Ja, men något havreflar, någon fudge och någon chokladbit. Och ja, du vet de här bitarna som inte riktigt vart som man hade tänkt sig. Kanten och sådär. Mm. Men hur vart den? Gick den att äta? Ja, så det här kan man inte misslyckas med. Nej, det är ju så. Mm. Det är ju liksom inte, jag undrar vad ska jag, här tre eller två? Tre. Det går liksom inte att misslyckas med någonting som man inte själv kan rå över, tänkte jag säga. Sakerna är ju liksom som de är. Men det blir lika varje gång, vilket är bra. Ja. För annars finns det ju mycket saker egentligen som man kan misslyckas med för att man gör olika från gång till gång. Ja, blandar fel, det jäser inte, det gör... Ja. Ja, men det här går inte att misslyckas med. Nej. Mm. Ja, nej men bra. Ja. Nu anser vi att... Den här är klar. Rock'n'roden är klar och ni kan återgå till ert morgonbestyr igen. Ja, det kan du göra så. Ni ska ju iväg på jobb och så kanske snart, jag vet inte. Kan hända. Det kan vara så att ni ska det. Ja. Så att, ja, nu tackar vi för att ni kollar på dagens lucka. Så ses vi imorgon klockan 7.